Okej, var hittade vi trappen upp nu då? Oh, vi kan gå här bara. Det var inte... Wait. Men det här borta, vi hittade trappan upp. Ah, det var här vi hittade trappan. Okej, Labs B. Här. Wow. Okej, vi börjar väl med... Let's see you, Mimic. Jag behöver inte... Jag tror inte jag behöver kolla dem igen. Okej. Okay. Typ skönt att ha den här på sig. What? I see secrets. Hur tar vi upp dit? Exakt så de kanske predikterade. Nu måste jag testa här. Den här övre kanske var ett misstag. Där, kanske det var så. What the frick? What the... Kan jag snälla få bara... Wonky! Stå på dig. Så. Nej, då glider jag av. Men så här då. Stå på dig och... Det där är för högt upp. Hur tar vi oss upp dit? I mint inne och chillar. Så. Sen typ... Så, kanske? Hello, are you here for an appointment? Men... Upp. Så, nej, jag glider ner alltså. Yes! Early celebration. This is going horribly. Varför kan han sluta då? Alltså, vet du vad? Mother Fluffer. Han ska hålla på att dodga med. Jag tog den andra vägen. Okej. Okay. Kom upp hit för en sån här petri dish. Feels horrible, man. Oh, vänta. Här borta fanns det en sån här medical operator. Vad är du där nere nu? Du var ju här uppe nyss. Ah, ja. Requesting new operator. Vänta på invite-restaurangen. Jag tror att vi är välkomna när vi kan. Hello, nice to see you. 490 medical class. Diagnosing. Bruising. Vore det trevligt att dra dit i nu veckan. Det är det, jag vet inte när vi kan. Jag är ju väldigt fri, liksom. Men... Det hjälper ju inte alltid. Kan jag på något sätt hoppa upp? Hoppa över här? Nej. Kanske kan hoppa upp här i och för sig. Nej, så nära. Okej, jag får ta den här. Okej. Okej, vi var här när vi var. Not a mimic. Det här, oh just det, det här kommer jag ihåg, ja. Note. Massa notes bara. Den där safe, så här. Eftersom mimics kan vara vad som helst.
Som satt notes på alla. Nu får man en achievement av att tala. Motherfucker. Jesus. Det är skönt att man typ nästan har upplevt så många mimics nu att man nästan typ inte ens blir rädd av dem längre. Men det är bara nästan om man blir faktiskt rädd av dem. Oh, det var något. Note. Spare parts. Note. Research complete. Turret där ute. Vad fan? Okej. Okay. Shoot her. Okej. Okay. Jag vågar inte gå in här än. För jag kanske inte kan komma tillbaka då. Måste plocka fler notes. Aha. Det är notes. Notes. Har vi alla nu? Jag tror vi har alla notes nu. Säg hej till publiken. Hej igen, vad spelar vi nu? Vi kör... vad heter det? Prey. Så jag började på det i lördags. Och vi har kommit en bit in. Jag har spelat ungefär 10 timmar de senaste 2 veckorna, så kanske 8 timmar in i det här playthroughen, för jag var inne och testade lite innan jag började köra. Jag vet inte hur man ska beskriva spelet riktigt. Man är på en rymdstation och man har typ minnesförlust för att man har varit med i ett experiment som man själv har typ påbörjat. Och man försöker liksom... Jag vet, alltså det är jättesvårt. Jättesvårt att förklara. Jag vet, helt ärligt vet jag inte ens hur man ska förklara det. Det är lite knasigt. Men det är ett väldigt trevligt spel. Det är trevligt, vet du fan, men det är... Hur många notes har vi nu? Inventory. Nej, de borde finnas på data. Notes. Not a mimic notes. Finns de här? Kan man ens liksom... Det här. Stats. Här, vänta. Nej. Coolt med massa stats. Jag kan säga, jag har använt 40 neuromods. Det är 82 stycken mimics. Coolt. Research. Plans. Keys, audio logs, emails. Ah. Kul. Jag fattar nog men du kollar. Ja, ah, det gör du säkert. Så är det ju. Oj. Notes. Där var en note som dolde sig. Så det vi gör nu är att vi plockar notes. Någon har lagt ut så här, satt upp post-it lappar på allt i hela det här labbet. Det är så not a mimic. För mimics är små typ, jag vet inte, spindelliknande djur som kan förvandla sig till vad som helst. Så de har blivit så himla nojiga. Jag vet inte, vad var jag för notes? Okej, jag bara tittar runt och så plockar jag med notes på något sätt. Åh, oh, där var det mer. Jag tror typ inte att det går att få alla, för de verkar vara typ dolda. Jag vet inte vad jag... Okej, det var 2 notes. De bara slängt ut en massa notes överallt.
Crazy. Crazy. Här ute kommer vi säkert få se en mimic nu, för jag tyckte jag hörde den ramla runt. Eller? Någonting har hänt där, för den där levde nyss. Nu är den... Vi reparar dig. Där är en mimic! Fast den blev ägd. Direkt. Glue cannon. Note. I can hear the weaver through the walls. Son of a bitch is gloating, I know it. How are you holding up? I dropped a couple of nightlights to lure the phantoms away. Put sticky notes on every goddamn thing I'm sure isn't a mimic. You? Good. Safe inside the armory. Squashed a mimic that slipped in, but that's it. I got everything sealed tight. What's our plan? Wait for rescue? You know, if we make it, Alex is just going to pull our mods. You want to remember this shit? I think we could get out through the guts. Work our way up to the Arboretum. Okay, say the word. Okay, är det typ som Subnautica fast rymdstation? Ja, nej, inte riktigt. För att i Subnautica har ju ett väldigt så här, specifikt base-building-element. Här är ju mer... det enda som egentligen är likt på det sättet är ju att du vill veta vad som har hänt. Du är lite så här, ovetande och listar ut saker. Inte listar ut, men du upplever en story genom att gå runt en hel... i en hel rymdstation, och det är väldigt nästan öppet. Det här är alla olika områden och du kan gå mellan dem, så det är ganska öppet. Fast till exempel, vi kan inte ta oss till Arboretum just nu, för att det har varit, den här hissen i mitten är paj. Men om vi tar oss till Guts, som jag inte riktigt vet vad det är, då kan vi åka upp till Arboretum. Och via Arboretum kan vi ta oss till Deep Storage, som är dit vi ska. Men... hela grejen är jävligt cool för att... Kort sagt, vi har typ, vi äger typ den här rymdbasen, jag och min bror. Jag är Morgan Yu, min bror är Alex Yu. Och vi vaknar upp och tänker att vi har fått ett jobb, eller jobb här, men det visar sig att vi har jobbat där hela tiden och vi har bara tappat vårt minne för att de har fuckat med mig via ett experiment som var min idé, har det visat sig. Och nu är hela rymdbasen övertagen av aliens, som vi tydligen... får man reda på också, har känt till rätt länge och studerat. Det är bara att de har lyckats ta sig ut. Och nu försöker vi egentligen hitta ett sätt att fly eller förstöra basen eller något. Det är lite upp till oss hur vi vill hantera det. Men så för varje rum vi går in i så får vi liksom mer information. Och dessutom kan man hitta något som heter Neuromods. Och det är det som är en av uppfinningarna vi har, liksom företaget. Det är att... Kort sagt, om du trycker in en neuromod i hjärnan så kan du lära dig spela piano. Det är lite Matrix på det sättet att du bara trycker in och sen bara, för att det finns en neuromod för att lära sig spela piano bäst i världen. Det finns neuromods för folk som kör OS och det, alltså så här, det finns neuromods för allt. Och det är så du vet, skillträdet funkar. Så vi kan liksom lära oss via neuromods, lära oss bli bättre på saker och typ få nya attacker eller vad som helst liksom. Och den här blåa halvan är mänskliga saker, typ mer stamina, mer inventory space, uppgradera din, vad heter det, suit, vad heter det, dräkt liksom. Och sen här under kan vi lära oss alien grejer, typ här, kinetic blast som vi kan lära oss, där vi kan lära oss skjuta någonting, morph, vi kan lära oss att bli andra saker, jag vet inte vad syftet med dem är, sen ska vi tydligen kunna lära oss att teleporta och allt möjligt, så vi, det är kaos. Jag vill kolla på kartan för var är vi? Vi kan dra in hit. Vänta, vi drar in hit för att det ser typ tomt ut. Vi gör så här först. Nej, jag vill inte hacka dig. Jag kan väl lika gärna hacka dig då. Jag vet inte vad grejen med hacking är när vi ändå inte är aliens. Men vi gör det. Oj, just det. Fan, nu kommer jag faila den här. Jag hinner inte... No! Hacking fail. Ah! Rude. Så, jag tänker vi bär den här. Ställer ut den här. No space. Så. Och så får vi, om det är aliens vänner. Jajamän!
Scanning target, no type of material detected. Owned. Ooh. Okej, okay. Mer information om Mimics. Nej, men det är bra att förklara lite vad det är för någonting. Men det är inget kul för folk att kolla om de inte fattar alls vad storyn är. Så här finns det mycket av också. Excerpt from lab notes maintained by Rory Mannion and Christine Lloyd. May explain how Mimics arrived here and how at least one survived in a vacuum inside of Kletka for so long. Kletka är en gammal rymdbas, tror jag. They can move to an adjacent dimensional bubble where time passes much more slowly, shifting back with the appropriate stimulus, prey. From the Mimics' perspective, a 6 million year journey to our solar system in the form of an iron meteor might only take a few seconds. These things are the ultimate trapdoor spiders. Kulor. I like it. Yeet. Här har vi en dator också, det är trevligt. Ooh. Det här är ju prototype för typ the first neuromod. Som man har typ det här i ryggen. Kommer ihåg att det stod någon gång innan. Okej. Okay. Tre e-mails. Stats report 37. Den här psykopaten. En volunteer. psykiskt instabil volunteer. 37 has shown signs of further instability in the last 24 hours. Subject demonstrated morbid curiosity in small objects around him, attempting to place them in his mouth and consume them. Nutritive and non-nutritive. Initial diagnosis would seem to be rapid onset pica? Okay, but there was no evidence of this prior to exposure to the telepath. We're not ruling out suicide attempts, although the subject isn't making an effort to hide it. I'll be performing an endoscopic exam next shift to make sure nothing is lodged in the esophagus or intestines. Okay. Här. Suicide watch. 37 is still under suicide watch. As requested, the prisoner hasn't been given any sedatives, heter det. To keep his system clean for upcoming surgery. No food either, only water. He doesn't do much except rock back and forth, staring at the same point at the wall and mumbling to himself in Russian. Can't make out what he's saying. He's made no attempts to hurt himself, what we've seen. This volunteer doesn't seem to be suicidal. He seems disoriented, like he's sleep drunk. Var det honom vi såg som fick huvudet sprängt? Det kanske var 37. Jag är på att göra övermör, så det är perfekt timing att spela ett spel där jag måste tänka lite. Där kan jag koppla bort huvudet. Men det är bra det i alla fall. Själv var jag lite seg, så jag var lite så här, ska jag behöva läsa högt när jag är helt snurrig i huvudet. Helen, I think I just gotten all we're going to get out of 37 by talking. I want you to schedule surgery in the next few days. Let's get out and into analysis as soon as possible. Okej. Okay. Så 37, man. Han har bekymmer. Okay. I'm good, man. Ska vi kolla på kartan. Här kan vi gå in också. Det är också bara ett enstaka rum. Tror jag. Jag kan luta saker igenom. För att det är låst. Eller det är inte ens... What? Vänta. Det är inte bara låst, det är... Jag kan inte låsa upp det. Finns det någonstans vi kan ta oss in via taket kanske eller något sånt där? Det är också en grej med det här spelet. Jag antar att jag ska ta den där, men... Det finns ju massa loot här. Och de har foam darts. Oh, wait a minute. Om jag testar... Save. Vad fan? Öppna dig. Aha! Man kan skjuta foam darts som... nice, upgrade kit.
Det funkar som ett finger. Jag hade kunnat valla den också, typ skjuta igenom på väggen och träffa den här knappen, fast det är lite svårare. Men jag kunde... Gött att jag kunde attackera skärmen för att låsa upp. Nice. Transcript. In light of what we now know the Typhon are capable of and not capable of, it seems prudent to revisit the project cobalt material. Igor, neuromods can already adapt Typhon material to the human mind. There's no reason in principle the reverse wouldn't work. Say you managed to insert human neurons into a Typhon. How will you know it was successful? The new neural structures would need to mature over a series of actual experiences, or simulated ones. What? Simulate the experiences. Calvino, he has... Right, okay, look, it's fascinating, but let's focus on what we know is working. I don't want anyone devoting resources to this. Okay. Alex är arg. Engineering control system. Since metaphor here, you know, typically the objective... Oh, den har vi läst flera gånger. Okay. Emails. Didn't taste like chicken. Mitsuko, I need a report on 37's condition in my transcribe ASAP. Either that psycho is the luckiest prisoner in orbit, or worse. We've got a problem in what we're feeding the Typhon. And that can't happen again. Morgan said something about wanting to question 37, but that's low priority. He was practically unresponsive before. If nothing pans out, I'm going to prep 37 for an encephalectomy. Någonting. Okej. Okay. Så vi är Morgan, men eftersom vi har ingen aning om att det här har hänt, så är det fortfarande värdefullt att veta vad vi har sagt. Okej, okay, I'm going to bring up again. Next R&D meeting, will you support me? Sure, Alex will probably shoot it down. But say the idea gets off the ground. Still have two big questions to answer. What's the test environment and whose neurons are we talking about putting in them? Volunteers are no go. Vi fick ta bort familjens hund i lördags. Åh, vad tråkigt. Men för att svara på en fråga, jag känner mig lite piggare. Man blir lite piggare av att aktivera sig. Fortfarande lite dåsig i huvudet dock. Men det är kanske mer att jag är jag som har tendens att bli snurrig av att tänka. Säger. Jättetråkigt att höra i alla fall. Usch. Nej. Okej, nu ska jag ta. Okej. Okay. Ingenting här. Nice. Nu har vi råd med saker. Okej, okay. Hacking 3. Gunsmith 2. Suit modification 3. Eller Firearms 2 är också fet i och för sig. Jag känner på mig att om jag inte väljer hacking så kommer jag aldrig välja det igen. Medan typ gunsmith, alltså saker som gör att jag kan uppgradera mina vapen, kommer jag lättare gå för när jag väl känner att, men våra vapen är jättefina just nu. Så jag tror att jag kanske kommer välja hacking. Den här... The inventory space och two additional chipsets. Men jag har så dåliga chipsets nu ändå så jag kan bara byta ut dem. Och jag tycker inte att vi har dåligt med inventory space. Men det här kommer ju rensa upp det här. Men när vi har två pistoler till att börja med kan vi bara dismantla en av dem. Ja, vi har en hel rad kvar. Och den där kan vi också dismantla. Så. Den där kommer vi använda för att uppgradera pistolen. Vi kan göra nu. Tror jag, för det var inte... Den här har vi maxat, ja. Så vi uppgraderar pistolen.
accuracy. Så. Nu har vi mer utrymme här. Oops. Nej, så jag tror inte vi behöver det riktigt. Det kom ett ljud här. Det kom ett ljud. Unforgotten Live. Fick en host. Mina host syns inte. Av någon anledning. Tack så jättemycket i alla fall. Och välkommen till vem som, om någon nu klev in. Och kom in, så jättekul att ha er här. Jag är ledsen. Av någon anledning, min dashboard visar inte host, så jag får follows. Tack för followen, såg jag nu. Också, Unforgotten. Eller var det en... Jag vet inte, follow-djuret kom inte upp, men host-djuret kom upp. Men followen kom upp i activity feeden, men inte hosten. Ja. Oh well. Det lät lite så. Aranka sa att det var en trevlig dude. Tack så mycket. Dashboarden har varit lite kast på vissa host under tre. Ah, okej. Okay. Ah, det kanske är en sån grej. Ja, just det. Vi pratade om det här i lördags. Då var det också att fick en host som var på en viewer typ. Och det kom inte heller upp. Och, då misstänker jag att Twitch har satt en så här bar för vilka som visas och inte, för att man inte ska bara som person utan tittare ska kunna få notification. Men samtidigt, jag använder inte Twitch för on-screen notifications, så nej. Det är kanske därför activity feed inte visar i alla fall. Men ja, kul i alla fall att ha er här. Vilka är ni? Alltid kul att lära känna folk. Gjorde vi det vi skulle här nu? Ja, vi höll på med inventoryt. Ja, men då så. Då tar vi oss in här. Du är stängd. Ooh. Vad är det här? Jag kan trycka på en knapp här. Rory, I've loaded another nightlight as requested. Up the psycholuminescence. Ooh. This time this typhon ought to follow the lure like an imprinted duckling. Oh, typhon lure. De har vi ju. Vi har inte använt dem någonting dock. Oh. Nice. Oh. Nu blinkar det. Okej. Okay. Så det här är någon sorts prototyp grej för Typhon Lures, där de har utvecklat det. Coolt. Frågan är om vi vill... Not a mimic. Wow! Kan vi ta oss in här? Det ser ut som att det är väldigt låst. Kanske lika bra i och för sig. Skulle jag ta hacking? Ah, nice, tack! Tack, Ebba. Jag hade för mig att jag hade gjort det. Hacking! Boom! Doing it! Ska vi se här... Jag har jobbat tillsammans med Aranka tidigare. Jag ska dock chilla iväg och glo lite rulle med tjejen. Titta in igen nästa gång. Kul att ha dig här och tack igen. Och lycka till med filmtittandet. Nu är jag nyfiken på vilken film ni ska kolla på. Oh. Isn't it fascinating? There's something almost angelic about those golden filaments like frozen light. The typhon weave it out of thin air. The question is why? We have a lot of theories, but no solid answers. Not yet. I wish you were with me, Morgan. Not the way you are now. The way you used to be. I know we could tackle this together. Du menar, like old times. Du menar innan du typ rensade mitt minne och fuckade mig i ett experiment? Okej, vi savear här. För att se om gör det här ont. Det gör typ input. Jaha, det var... Jag trodde det var neuromods.
Okej, okay. Åh gud, jag går runt i det och hör massa whisper. Fan vad äckligt. Push the button. Oh! Oh, frågetecken. Greater mimic.